det har blivit en liten situation här. Mm, onekligen. Vi trodde att vi skulle ha kommit upp till sjön Töpsingen här, gått runt den och sen gått tillbaka till fjällen. Men vi måste ha gått fel. Ditåt! Woman dem a flex and the man dem a chant. Cause the 60s started to have a comeback. Draw for your bell bottom black heel and frack. Men vad hela tiden sysslar du med? Vad du? Vad gör du? Jag vet inte. Men vad är det som händer? Vi måste bort. Jag tror att vi skulle gå, vad var det, nordväst. Fast det är ju typ rakt fram, det är ju västerut. Där nere är Hovdån, Hovdbäcken. Våran å är borta där någonstans, så där kanske jag. Och vi ska gå i den riktningen där. Ja, det ska vara ett fjäll där någonstans. Vi har gått 2 kilometer längre än vad Töpsingen borde ha varit. Vi har just bestämt oss för att gå på kompass ditåt. Det kan bli bra. Det är, ja då. Vi ska bara klättra över lite grejer här. Det är väl hemskt något. Why not go down?